Nu ska vi ta och kika på en av de absoluta mest grundläggande sakerna som vi har i programmering, nämligen funktioner. Och vän av ordning kanske undrar varför använder man en funktion? Den andra vän av ordningen kanske undrar vad i hela fasiken är en funktion för någonting? En funktion, det här, nu kommer en definition som jag hittar på alldeles själv. Jag säger den bara för att den är så bra. En funktion är en mindre programmodul som löser en viss uppgift. Där har ni hela min definition. Tog 15 år att klura ut den där. Så bra är den. En funktion är en mindre programmodul som löser en viss uppgift. Ja, en mindre programmodul. Det där innebär ju att vårt program ska vi modularisera. Vi ska bryta ner programmet till små beståndsdelar. Den här beståndsdelen som vi har, den är en funktion. Så att modularisera det man har att göra, det är ju någonting som blir viktigt när vi har med funktioner att göra. Mindre programmodul var det, som löser en specifik uppgift. Där har vi den andra bra grejen vad det gäller funktioner. En funktion löser en specifik uppgift. Vi ska se till att göra funktioner på ett sådant sätt att de löser just en specifik uppgift. En funktion som löser två specifika uppgifter känner jag direkt att den kan vi dela upp i hälften så att vi har två stycken funktion där varje funktion löser en specifik uppgift. Det är det som vi vill komma åt. En funktion ska lösa en specifik uppgift. När vi ropar på en funktion, när vi ber funktionen att exekvera, så kan vi ge funktionen viss indata. Det vi förväntar oss är att få samma utdata varje gång. Vi ska inte ha en funktion som ger olika indata beroende på om vi anropar funktionen eller om vi kör funktionen vid ett tillfälle i programmet eller ett annat. Om vi trycker på gaspedalen så förväntar vi oss att resultatet blir att bilen går fortare. Och trycker vi på bromsen så förväntar vi oss att bilen går långsammare. Så ska det alltid ske. Det ska aldrig hända att bilen ibland går snabbare när jag trycker på gasen och ibland stannar när jag trycker på gasen. Så en funktion är en mindre programmodul som löser en specifik uppgift. Vi kan se funktioner som en svart låda ungefär. Vi skickar in någonting i ena ändan och vi får ut någonting i den andra ändan. Funktionerna ger vi ett namn och på samma sätt som variabler ger en referens till var i datorns minne som den här variabeln ligger lagrad. På samma sätt funkar funktioner. Namnet på funktionen berättar vart i programmet som jag ska hoppa och fortsätta min exekvering. Det här namnet, det kan vi inte riktigt välja helt fritt hur vi ska döpa den här funktionen. Det finns olika paradigmer att döpa namn efter. Ett av de vanligaste är någonting som heter camel case. Camel case innebär att du har stor bokstav för varje delord som du har. Så om du har exempelvis en funktion som heter ge mig bröd, så skulle du ha stor bokstav på M och på B eftersom det är delord. Sen finns det något annat väldigt vanligt, speciellt vanligt inom C-sharp som heter Pascal case. Där du har stor bokstav på varje delord. Så funktionsnamnet ge mig bröd skulle med Pascal case ha stora bokstäver på G, på M och på B. Alltså alla inledande ord med stor bokstav. Pascal case kallar vi det som vi normalt sett använder oss av i C-sharp. Det viktiga är dock inte hur du väljer att döpa dina funktioner. Det viktiga är att du är konsekvent. Att du inte använder understreck mellan delord ibland och att du inte ibland har stora bokstäver. Det är för övrigt, som jag nämnde också, ytterligare ett sätt att använda sig av funktionsnamn. Det är att ha en understreck mellan varje delord i namnet. Så ge mig bröd skulle då vara med små bokstäver. Ge understreck mig understreck bröd. Vi får inte ha en siffra i början av ett funktionsnamn. Det är för det mesta ingen bra idé att ha siffror i funktionsnamn överhuvudtaget. Vi får heller inte lov att ha svenska tecken, så lilla och stora A till Z och understreck är de
tecknen som vi har att leka med när vi ska ge ett funktionsnamn. Så vi kommer att göra funktioner som bara gör sin grej. Vi kommer att göra funktioner som tar emot indata. Och vi kommer att göra funktioner som tar emot indata och dessutom returnerar något värde också. Så det finns väldigt mycket att lära sig vad det gäller funktioner. Så vi tar väl och sätter igång direkt och kikar på det där.